Det stora samtalsämnet i idrottsvärlden just nu och en längre tid har rört sig om doping. I Helsingfors VM i friidrott talades det lite ironiskt om det tredje könet. Och i dagarna har dopingkontrollerna vid panamerikanska spelen i Caracas skrämt 13 amerikanska friidrottare på flykten när de fick reda på att 11 tyngdlyftare diskats. We have the most sophisticated dope testing from Germany here in Caracas and we expect to have at least that in Los Angeles in 1984. Reportedly, any oral drug use for the last 3 months and injectable drug use for 6 months can be detected with this test. And the revelations so far at these games could be just the beginning. Här går man alltså ut med att man plötsligt har mycket bättre metoder än vad som förut funnits i världen att kontrollera bland annat detta med anabola steroider. Som ju många har använt uppenbarligen men också slutat med i god tid för att de provtagningar som har gjorts hittills inte har kunnat avslöjas så långt tillbaka. Nu, hur är det nu? Du har redan dementerat det här, Arne Ljungqvist, som är Riksidrottsförbundets dopingkommittés ordförande och med i Internationella friidrottsförbundets medicinska kommitté. Ja, det är nog rätt som han sa här att de i Caracas har the most sophisticated methods available. Det är precis vad idrotten har till sitt förfogande idag runt om i Europa också. Den mest sofistikerade analysmetoden som finns för att fastställa substanser, i det här fallet förbjudna kemikalier i urinen. Men de har ju sagt att de har bättre än vad som vi har haft här i Europa. Idag kommer ett meddelande, den kanadensiska landslagsläkaren Jack Thornton säger det här kan vara början till utrotandet av drogidrotten. Många av de upptäckter som gjorts här i Caracas skulle ha passerat obemärkna med den apparatur som används i Europa. Ja, det förstår jag naturligtvis inte han kan säga, därför att han är ju uppenbarligen illa underrättad om att det här är den standardmetod man använder. Det är så kallad massspektrometri som gör det möjligt att analysera förbjudna substanser i urinen i det här fallet. Vi har och jag har fått fortlöpande information från den och de personer som vi har nere i Caracas om utvecklingen av deras analysförhållanden och de är bra och det är vi tacksamma för. Anledningen till den här uppståndelsen nere i Caracas och på amerikanska kontinenten har en mycket enklare förklaring. Nämligen att man inte van där borta att det förekommer dopinganalyser. Det här har uppenbarligen inte alls varit känt bland idrottsmän och ledare att det skulle komma till stånd. Så det är alltså inte så att de ligger före och nej, det finns inga bättre metoder i stort sett? Nej, det gör det inte, utan det är bara att tacka och ta emot att man nu på amerikansk sida också är klar över att man måste ta tag i det här med de metoder som finns till buds för att komma till rätta med dopingproblemet också på sin kant, och det har vi länge bett amerikanerna om. Du var ju nära inblandad i det här i Helsingfors. En del folk har frågat, kom det fram eller kom det inte fram några positiva prov där? Det skeddes analyser där med precis samma metoder som man alltså åberopar nu i det här fallet. Och det har hittills inte kommit fram någonting som tyder på att det skulle vara några positiva prover. Och alla analyser är i och för sig klara. Vi vill gå vidare och analysera ett fåtal av våra urinprov ytterligare innan vi fastställer bergsäkert att allt är negativt. Men som det ser ut nu så finns det inga positiva fall att rapportera därifrån. Många är ju medvetna om, och förmodligen även du, att det används då, trots allt en hel del sånt här. Och varför syns det då inte mer i proven? Ja, det är rätt självklart. Som jag sa, i Caracas har idrottsmännen och ledarna inte varit förberedda på att här skulle komma dopinganalyser. I VM i Helsingfors har alla förvisso vetat om att analyser och dopingtester skulle göras. Och det hade ju varit väldigt oförsiktigt att utsätta sig för risken att bli ertappad. Man kan alltså fortsätta och använda det i viss utsträckning och så sluta i tid och riskera eller klara sig ändå? Det är rätt, det kan man göra, och det är en anledning till att vi måste ha tillgång till analyser inte bara vid de här stora internationella tävlingarna utan också vid små tävlingar, så att det blir mer säsongstäckande och vi därmed kan komma åt missbruket även mellan stortävlingar. Det är på gång? Det är på gång, ja. Över hela världen kanske? Över hela världen, och vi har till exempel haft det vid stora internationella friidrottsgalorna i år, inklusive Stockholm för övrigt.